Vad visar Jon? 8. 8. Ja, 8. 8. Ja, precis. 8. Ulla-Bella. Har vi satt sig i minnet hos alla? Ja. Vem kan glömma det? Ulla-Bella, nej precis. Vem kan glömma det? Nu står still hästen. Klappa lite. Ingen 10. Nej, men det var snyggt. Ja. Jag klappar ju bara på 10. 8. Inte så snål. Det är därför jag aldrig sett en 10. Titta på det. Även om det är lite missar, men om det är tydligt utfört och potentialen blir riktigt bra till, så måste man ju snabbt. Ja. Tycker jag. Det är därför jag inte får döma. Nej, precis. Det är alldeles för hårt. Ja, men 4 gånger ska jag gå ut i år. Jag har fått en enda. Inte inställda. 3 bruk och så löjnar jag nu på Söderåsen. Så får jag deltagare. Det är så bort så tackar mig för att ta domarna det ena vad jag gör. Det går lite för fort. Oj då. Ja, så. Hittar han någonting där? Så du ska döma någonting? Nej, jag har nu på våren. Ja, jag kvar på hösten. 5 år då har det gått för mycket lövfall. Ja. Störigt. Nu går han på sakta. Har inte Svalöv sökt lägre höger nu? Det tror jag också. Ja. De bruksfallarna nu tidigt. Jag har anmält till... Från februari till april. Det är ju nästan alltid. Appellen är ju höga nu. Vi ställde in våran söker. Lägre i Landskrona, vinter. Likadant i höger. Ja, mesta där på den där inser. Ja. Vad fick han på framåt? Jag har anmält till Koljesen. 5. Ja. Jag har anmält Koljesen. Ska det gå där? Va? Ska det vara där i år? Nej, Koljesen är i Laholm. Och sen Laholm. Helsingborg är ju veckan Ja, han kryper så... Ja, jättefin. Han är så... Nej! Och han kryper så fint. Ja. Åh, vad synd. Lilla goda var någonting. Åh, vad synd. Så är det jättefint. Ja, de sökt han är. Vad sa du? Vad var det? Snyggt pojke. Ja, vad synd. Ja, det är så fint. Åh, vad stört. Man kan bli lite nöjd. Blev hon stucken? Jag vet inte, vad hände? Jag har trampat på någonting.